Jag kan sakna den tiden när man var liten och kunde springa precis som man ville. Den här posten till den här filmen, den påminner ju verkligen om det. Det ska ju vara en skräckfilm, men jag tänker bara på Wii! Weapons är skriven och regisserad av Zach Cregger. I rollerna ser vi Julia Garner och Josh Brolin. Alla barn från samma klass försvinner spårlöst mitt i natten. Alla utom ett. Om man känner igen namnet Zach Cregger, vilket jag inte gjorde till en början, jag var tvungen att trycka på hans namn på IMDb, så såg jag att han regisserade filmen Barbarian förut. En film som vi har recenserat. Jag hade hört lite olika om den här filmen också. Att det var skräck, men sen så här, men det känns mer som att det här skulle vara en thriller. Och när vi började titta så kände vi båda så här, vad är tonen? Vad är det för film? Är det skräck? Är det thriller? Är det drama? Är det en romantisk komedi? Ja, för den började verkligen inte i ett snabbt tempo. Det är ju den här läraren det börjar med, som har haft den här klassen. Alla barn i klassen har försvunnit. Det är ett barn kvar som heter Alex då. Om hela ens klass har försvunnit så är ju föräldrar arga. Det är liksom, vad fan var det gjort med våra barn? Liksom? Och hon bara, jag vet inte. Men vi följer inte bara henne. Nej. Den här filmen är uppdelad episodvis, så vi följer flera olika karaktärer. När man får höra att en skräckfilm är över 2 timmar så brukar det vara så här, men vad är det ni fyller den med egentligen? Men här tycker jag det var berättigat. För att det är så många olika historier här som börjar om lite från början. Så jag tycker den här filmen var absolut värd att vara över 2 timmar lång. Jag håller inte med. Jag skulle nog säga att den var lite för lång för min smak. Jag säger inte att jag inte gillade idén av filmen. Jag gillar idén och jag gillade också att det här parallella historier, eller vad man ska kalla för sekventiella historier som går ihop igen. Jag gillar ju det. Det var länge sedan jag såg någonting sånt. Men jag tyckte de faktiskt höll kvar sig lite för länge vid varje story. Det är liksom så här... Första storyn, den med den här läraren, den tog alldeles för lång tid för att komma igång. Och liksom, när väl saker börjar hända som var intressanta, så fort de avbröts så tyckte jag att det blev väldigt långsamt igen. Jag verkar vara i minoritet. Det verkar vara jättemånga som heter den här filmen väldigt högt betyg. Bland annat väldigt många kritiker som också heter väldigt högt betyg. Så att det är nog en känsla som jag har idag. Men det är verkligen en situation där jag känner mig faktiskt rätt osäker på vad jag tycker. Så fort en skräckfilm får höga betyg betyder det att den är mer åt liksom filmhållet. Någonting annat. Alltså det är mer cinema. När man märker att det är bra skådespelare, det är en bra story, den är lite lugnare, lite djupare, lite liksom långsammare. Då är det många kritiker som typ automatiskt bara, det här är bra. Det här är bra. Men om det kommer lite blod, då är det inget kul längre. Men då är det så här, då kan man titta på filmer som The Substance till exempel. Den är ju otrolig. Så jag är så tacksam över att det finns så mycket skräckfilmer som är bra idag. Man vet någonstans att så här, det här kan vara riktigt bra. Inte bara kul för att det är massa blod och man blir chockad och skrämd och vad rädd jag blev, och det ska automatiskt översättas till att det är bra. Alla skräckregissörer idag som är uppväxta med massa skräck från förr, de har liksom vuxit upp nu med dålig skräck. Och nu är det så här, nu finns det tid och nu finns det skräckregissörer där ute som vill göra riktigt bra film. Och det är intressant att man faktiskt kan sätta sig i en salong idag och liksom, men jag såg en riktigt bra film igår och man behöver liksom inte förklara att man gillar skräck. Nej. Ta bara Bring Her Back som vi såg för några veckor sedan. Liksom. Vilken jävla film. Det är ju skräckfilm, Substance, samma sak där. Man kan bli överraskad idag när man sitter och kollar på skräckfilm och det är sköj. Och till skillnad från Bring Her Back så är den här filmen lite sköj. Också. Jag ska inte säga att det är comedy. Nej. För de respekterar fortfarande att det är skräck. Men den vet också att den måste ta vissa vägar. För de vet så här, det här kommer folk garva åt. Och vi kommer låta folk garva åt det. Jag tycker det är bra. Alltså jag garvade en del här. Framförallt mot slutet. Nästan ett förlösande skratt. Så men det här är helt okej. Jag behöver inte sitta på tårna hela tiden. För det var någonting som jag inte riktigt gjorde heller. Jag var aldrig riktigt skrämd under den här filmen. Den var liksom inte spännande på det sättet. Men jag var intresserad av hur ska det här sluta? Vilka vägar kommer den ens ta? För den är uppbyggd som ett mysterium. Om vi nu ska prata om att jag tycker att den var lite långsam till en början så kan jag ändå ta de bra aspekterna av filmen också, vad jag tycker där. Skådespeleriet, precis som du säger, jättebra skådespeleri. Det är Marvel-skådespelare överallt i den här filmen. Ja, Julia Garner såg vi senast i Fantastic Four som Silver Surfer. Om ni inte har sett serien Ozark så rekommenderar jag den om ni vill typ uppleva
ångest. Hon är skitbra. Hon är skitbra. Sen har vi Josh Brolin, Thanos, Cable, vad ni nu vill kalla honom. Han är med också och han har ju alltid varit bra. Sen har vi Benedict Wong också som är med. Vi känner ju alla honom som Wong från the MCU. Så det finns bra kvalitet här. Och det finns bra kvalitet i produktionen. Det finns framförallt bra kvalitet i fotot. Jag tycker fotot var rätt intressant. Jag följde karaktärerna på ett intressant sätt och tog lite svängar som man inte var riktigt beredd på. Busig. Ja, faktiskt. Busig kamera. En busig kamera. Ju mer vi pratar här så inser jag också att för min del så kommer jag landa på en liten rekommendation. Inte en spring till biografen och kolla på den här filmen rekommendation. För så känner jag verkligen inte för den här filmen. Men om man jämför med mycket skräck som finns där ute. Absolut, det här är mycket, mycket bättre. Ja, jag gillade det här jättemycket faktiskt. Men inte på det sättet som jag sa tidigare att jag blev jätterädd. Utan jag tyckte det var en väldigt underhållande film. Men den var inte speciellt skrämmande. Den har några så här relativt vidriga scener eller små chockerande scener som höjer det till att det faktiskt blir skräck. Och lite jumpscares. För mig är det här en rekommendation. Ni måste inte nödvändigtvis se det på bio. Det här är en sån här mysa krypa upp i soffan. Streaming faktiskt. Liksom. Gillade ni The Barbarian så tror jag ni skulle tycka om den här också. Jag tycker det är kul med liksom bra skräck. Och det här är en bra skräck. Men är det så att ni missade vår recension av Bring Her Back så råder vi er att gå och kolla på den och sen kolla på den filmen. Men innan ni gör det så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Och tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver.